Nu har det blivit måndag igen och du är välkommen till den andra av tre delar i en liten föredragsserie utifrån den här boken som heter Leva eller överleva om konsten att släppa taget. Och det är en del av en bokcirkel som du kan gå enskild eller i grupp. Du kan anmäla dig på betlehemskyrkan.se. Vi gör den här bokcirkeln tillsammans med Bilda och den kallas Cirkelsnack. Du kan anmäla dig eller er som sagt på Betlehemskyrkans hemsida. Och den här boken går också att beställa där. Och om du bor i Göteborg så rekommenderar jag att du går till vår fina bokhandel Din bok och införskaffar ett exemplar där och stöttar deras fina butik. Ja, nu har vi kommit till andra föredraget och i det första så fick vi ta del av lite livsvisdom från en ung man som var döende i cancer. Och han fann att det viktigaste i livet är att älska och att kunna uttrycka den kärlek som vi känner. Och då skulle jag önska att du inledningsvis försöker föreställa dig att du skulle våga uttrycka kärlek i vardagen, i relationer, i arbete. Och att du samtidigt släpper taget om själva resultatet eller utfallet. Det är min utmaning så här i starten. Vad skulle hända dig då? Ja, först känns kanske tanken skrämmande. Alltså att göra det jag gör utan att tänka på resultat. Att mest bry mig om hur jag gör det och kärleken i det. Ja, vem är jag om jag inte längre mäter framgång eller brist på framgång hos mig själv och i jämförelse med andra? Vem är jag då? Men så kanske du vågar tänka tanken en gång till. Kanske kan det här synsättet befria både dig och dina medmänniskor till ett liv med en djupare glädje. Det är det vi talar om de här tre tillfällena. Ytterst sett, och det är det boken handlar om, hur vi kan nå en djupare glädje i livet. Det finns en händelse i Jesu liv som jag kommer stanna till vid idag. Den inträffar strax före hans död och som vi i kyrkan ofta återkommer till under fastan. Just den här texten alltså. Händelsen kan hjälpa oss att våga ge kärleken vidare och släppa taget om resultatet. Alla fyra evangelierna rapporterar om den här händelsen. Det visar att den är betydelsefull, men händelsen är svår att ta till sig. För den ger en lite obekväm sanning om vad som är viktigt i livet. Jag syftar nu på ögonblicket då Jesu fötter smordes i Betania av en kvinna som heter Maria. Och vi ska stanna till vid det slöseri som lyfts fram i berättelsen. Och nu gör jag er alla en tjänst. För nu har jag slagit ihop de här fyra olika skildringarna och gjort en kort sammanfattning. Och då låter det så här. En kväll är Jesus bortbjuden på en fin middag. En kvinna som har dåligt rykte i staden kommer dit och hon bär på en kruka med nardusolja. Både krukan och parfymen är dyrbara. Hon slår sönder krukan. Och det kan ses som slösaktigt, men det visar på hennes kärlek till Jesus och hur gärna hon vill ge honom en speciell gåva. Hon häller hela innehållet över hans fötter så att doften sprider sig i rummet. Slutligen börjar hon gråta och låter tårarna trilla ner över Jesu fötter. Därefter torkar hon Jesu fötter med sitt hår. Vilken händelse, eller hur? Här skildras en stark, innerlig kärlek och evangelierna antyder att de som var på plats i rummet, de upplevde de här starka känslouttrycken
som obekväma och näst intill stötande. En del kom till och med högljudda protester. Om Jesus är en helig man, då borde han väl inte låta en kvinna med dåligt rykte röra vid honom. Lärjungarna reagerar starkt. Vilket slöseri, säger de. De menar att pengarna som någon kunde ha betalat för oljan kunde de ha gett till de fattiga. Jesus har ett annat perspektiv än lärjungarna. Han bekymrar sig inte över att en hel flaska parfym är uthälld på golvet och att hela rummet fylls av den här doften. Det är som att han tycker att sådant får man räkna med när stora och viktiga saker sker. Därför svarar Jesus så här på lärjungarnas reaktion, vilket slöseri. Han säger, låt henne vara. Hon har sparat sin balsam till min begravningsdag. De fattiga har ni alltid bland er, men mig har ni inte alltid. Så är parfymen på golvet alltså inte ett slöseri. Nej, det är ett heligt ögonblick. Jesus erkänner kvinnans mod och ställer det i kontrast till det hycklande resonemanget hos lärjungarna när han säger, de fattiga har ni alltid ibland er. Maria däremot, hon har förstått, det här är ett unikt tillfälle. Jesus bekräftar att det är så. Han säger, mig har ni inte alltid. Jag tycker så mycket om ett citat från Ylva Eggehorn. Hon har kommenterat den här händelsen och spinner vidare på den så här. Till dem som blir provocerade av kärlekens slöseri ställer själva skapelsen upp en rad motfrågor. Varför sparas inte alla dessa hundratusentals flyttfåglar som varje vår riskerar livet på väg upp genom Europa? Vad är det för mening med alla dessa miljoner spermier som aldrig når fram till ägget? Alla löv som i miljoner varje sommar byggs upp av fotosyntesen för att efter några månader monteras ner igen. Eller alla dessa snöflingor som har fallit i vinter bara för att smälta och bli till vårflod. Det är samma hemlighetsfulla slöseri som bor i den som presenterar sig som jag är. Livets onyttiga överflöd. Tänkvärt, eller hur? Och Jesus visar att värdet av kärlekens slöseri, ja, det är något som hela skapelsen är full av. Mötet med varje människa, varje måltid, varje händelse är något att vara tacksam över och att ta vara på. Men Jesus erkänner samtidigt att Marias handling, den har en profetisk exakthet. Han säger, hon har sparat sin balsam till min begravningsdag. På den tiden fanns det tydliga riter för hur man skulle hantera en död kropp för att hålla lagen. Enligt Jesus hade kvinnan nu visat stor vördnad för det lidande som väntar Jesus. Kvinnan hade alltså smort Messias. Messias som betyder just den smorde, inför ett specifikt uppdrag. Och bara en kort tid senare så kommer Jesus följa i kvinnans spår. Så vill jag se på utvecklingen här. Alltså, han kommer att tvätta lärjungarnas fötter. Han kommer att säga åt de 12 att följa hans exempel. Och en sak till. Det var ingen som han smörja Jesu kropp efter korsfästelsen. Sabbaten började strax efter hans död, så det är hans inte med. Därför var kvinnans agerande här en viktig händelse på flera plan. Jesus talar alltså om för lärjungarna att kvinnan just har hjälpt honom att bli redo att dö. Och vad menar han med det? Ja, det är som om Jesus indirekt här säger det som den 24-årige döende unge mannen uttryckte. Det allra viktigaste i livet är att kunna älska och våga uttrycka den kärlek som man känner.
Det är som om Jesus har blivit mer redo att möta döden. Tack vare att kvinnan har visat kärlek. Om kvinnan, vi föreställer oss det för ett ögonblick. Att kvinnan efter korsfästelsen hade gått till Jesu grav med all sin kärlek och all sin parfym. Ja, då skulle det sett som en vacker och respektfull handling. Man hade på den tiden tillåtelse att smörja en död, men det ansågs inte lämpligt att uttrycka kärlek till en levande person. Visst är det konstigt? Ja, så är det nog också i vår tid. Har du tänkt på det? Att de vackra orden och rosorna sparas ofta till begravningen. I den här berättelsen utmanas vi att ge kärlek till varandra medan vi ännu är vid liv. Så kvinnan anar något som lärjungarna inte kan se. De kan inte se att Gud har kommit i mänsklig gestalt genom den här personen Jesus. Som en av oss. Och just det är den stora poängen i berättelsen. Lärjungarna kan inte ana att en helig man, en messias, kan bli dömd till döden som en brottsling. Men detta är berättelsen om en Gud som inte finns i det höga utan i det låga, i förlusten, i smärtan, i sorgen. Och det är goda nyheter för alla människor. Vi vet inte om Maria kunde förutse det här. Hon kanske inte visste att Jesu väg skulle gå från död till liv. Troligen inte. Men nog förstod hon att en man som låter en kvinna röra vid honom, som förmanar fariseer och blir vän med prostituerade, ja, han skulle inte överleva länge i den värld som hon levde i och kände allt för väl. Hon var redan, så att säga, på maktens undersida. Så, lärjungarnas vilket slöseri-reaktion över all denna parfym som spills ut på golvet utmanar oss att fundera närmare på den eviga frågan om vad som är verkligt viktigt i livet. Så orden vilket slöseri säger också något om vår tid. Och nu börjar vi närma oss frågan jag ställde i inledningen. Vi riskerar att likt lärjungarna i berättelsen döma händelser och människor för snabbt. Vi kanske inte riktigt förstår vad det är som sker runt omkring oss. Och särskilt hård kan vår dom bli om en händelse eller en människa inte ger oss den utdelning, det resultat som vi önskar se. Det är som om livet är en sorts ekonomi där allt och alla vi möter ska ge oss något tillbaka. Är det därför vi våndas ibland när resultaten inte blir som vi hoppas? Vi grämer oss över att vi istället kunde lagt vår kärlek, tid och energi på andra saker som hade gett synlig utdelning. Men berättelsen om parfymflaskan säger oss att det finns något vackert i allt som vi gör i kärlek. Även om det sker samtidigt som vi gråter och har sorg. Även om ett önskat resultat uteblir. Och det här är goda nyheter för mig när tankarna ibland börjar snurra kring all den tid som jag tycker mig ha slösat. På drömmar som kanske aldrig blev av. Relationer som inte riktigt utvecklade sig som jag hade hoppats. Ja, livet verkar vara fullt av slösande som till synes inte ger någonting produktivt. Men tänk om mycket av det som händer oss i livet, som vi tror är slöseri, i själva verket kan ge oss viktiga livserfarenheter. Det verkar som att ingen del av Jesu livsberättelse är slöseri. Livet, döden, uppståndelsen, allt hör samman och betyder någonting. Visst kan det vara så också för dig och mig. Allt hör samman och betyder någonting. Det kan vara en tröst att tänka på. När jag gjorde vissa livsval så gav jag respons på livet som det mötte mig då. Med de risker och möjligheter som fanns.
Alltså, ingen av oss kan gå tillbaka i tiden och ändra på saker och ting. Lika lite som det går att hälla tillbaka parfymen i flaskan. Så, lärjungarnas känsla för att något slösats som kunde kommit andra till nytta, den är inte nödvändigtvis fel. Det är ju sant att parfymen kunde ha sålts och pengarna getts till de fattiga. Problemet är snarare att lärjungarna dömer för snabbt. De fokuserar på utdelning och resultat. Vi behöver säga som det är, självklart. Vi behöver uppfatta verkligheten. Men tänk om vi för ett ögonblick kunde vänta lite med att döma och orka med att se och urskilja motiven bakom. Tänk om det finns ett uttryck av kärlek i det som vi först vill avskriva som oviktigt, inget att lägga tid på. När kvinnan häller balsam över Jesus konstaterar han att både syftet och handlingen är något heligt, inte bara resultatet. Det Maria gjorde hade ett annat värde än vinst och effektivitet. Hon uttryckte sin kärlek och det var nog. Ja, tänk om det är så också för oss. Och nu säger jag frågan igen, som jag sa i inledningen. Hur skulle det se ut i våra liv om vi kunde uttrycka vår kärlek i relationer och i arbete och samtidigt släppa taget om resultatet? För vi kan ju aldrig styra över resultatet. Det är utanför vår påverkan. Det är nog bara Gud som kan ta ansvar för resultatet. Tyvärr struntar vi ibland att göra det som är rätt för att inte garantera ett visst resultat. Men så funkar ju inte livet. Vi måste kasta oss ut i livet och ge av Guds kärlek med det mått av vishet och erfarenhet vi för stunden har. Och det finns en stor frihet i att ingen människa kan kontrollera resultatet av sitt arbete. Det finns inte någon lag som säger att gör vi på ett visst sätt når vi ett visst resultat. Och Guds kärlek är ständigt där för oss oavsett resultat. Så slutligen, när du och jag får ta emot Guds kärlek i våra liv, då kan vi inse att det inte finns något att uppnå eller någon plats att behöva fly till. Vi kan vara närvarande i våra liv som de är, med både tacksamhet och sorg. Och då händer något. Då blir varje dag vi får en möjlighet att göra någonting för vår medmänniska. Det kan bli en sorts praktisk bön. Alltså vårt arbete en vanlig dag, vad den kan vara, det kan få handla om att ge kärlek till vår medmänniska och till Gud. Och det sker också genom ett väl utfört arbete, vad den innebär, vad den har att göra med. Så vårt uppdrag, det blir att glädjas över arbetet som vi får utföra. Guds uppdrag blir att ta hand om resultatet. Och i livet går det faktiskt inte att förlora. Vi har redan fått ta emot den största vinsten. Vi finns till. Vi får glädjas över att vi får vara här just nu och ge det vi är och har i kärlek till världen. Så visst vågar du och jag både ödsla rosor och vackra ord till dem som vi älskar och har nära oss. De som fortfarande lever och finns tillsammans med oss. Och när vi har gjort det vi kunnat så kan vi släppa taget om resultatet. För det är inte vårt ansvar. Det är Guds ansvar. Ja, tack för att du var med ännu en kväll här. Vill du vara med i en bokcirkel och prata vidare så går du in på betlehemkyrkan.se och där kan du också beställa boken Leva eller överleva. Och så får du gärna vara med i vår eftersnack på Facebook. Eftersnack Betlehemskyrkan går du med i om du vill prata vidare nu efter sändningen. Så får du ta emot en välsignelse. Välsigna oss Gud med solens ljus ovan oss. Med jordens kraft under oss. Med vänners omsorg runt omkring oss. Med din avbild djupt inom oss. Med din framtid som väntar oss. Amen.